Jag ska beräkna tangens A och tangens B och svara exakt. Och När jag räknar tangens, så jag skriver här tangens för en vinkel V så är det här motstående katet dividerat med närliggande Katet. Sådär. Så om vi tittar på tangens för A. Så om vi har hörnet A här så blir vinkeln A här. Och då skriver jag tangens för A. Är lika med kvoten av motstående katet som då är 15. Dividerat med närliggande katet som är 8. Och tangens för B. Då hittar jag hörnet B här. Så då är vinkeln här. Så tangens för den här vinkeln är det samma som motstående katet. Som då är 8 delat med närliggande katet som då är 15. Så.